Uh, upp i 5, med 2 c, 1. En linje går igenom punkten 5 och 7. Bestäm en annan punkt på linjen om lutningen är negativ 3. Jag har bestämt mig att göra det grafiskt, men om ni är inte nöjda så gör jag också kanske med algebraisk. Men att göra grafisk här, 5 och 7, ser den. 5 och 7, var är vår? Där är det. Där är vår punkt, 5 och 7. Och det skulle gå tre steg ner åt varje steg till höger. Så har vi den punkten. Eller den punkten. Eller den punkten. Sen ser att de, de ligger i samma eh, Samma linje. Vill ni lite högre så det är också negativ 3. Så om jag går upp istället, men svänger jag vänster istället, inte höger. Den där är punkten där, det var fel kanske. Oj. Så, så vi tar det en gång till. Den punkten. Och den punkten då, den där punkten. Så, de ligger i samma linje. Jag har gett er många linjer. Då. Hur gör man det med, eh, med algebraisk? Så det är lika bra att vi gör y är lika med kx plus m eller en punktsform säger i minus i 1 är lika med k multiplicerat med x minus X1. Sätter vi in värdena, minus 7 är lika med negativ 3 multiplicerar med X minus 5. Så får vi y minus 7 är lika med negativ 3x plus 15. Plus 7 där, plus 7. Så har vi, den är 0, så y är lika med negativ 3x plus 22. Och ni kan hitta hur många som helst där. Så om jag bestämmer att y är lika med 1, nej x är lika med 1, så x är lika med 1, så bestämmer jag y är lika med negativ 3 multiplicerar med 1 plus 22. Så hittar vi y är lika med, vad blir det? Eh, 19, Ska vi titta om vi har fått den också. 1 och 19. Ja. Om vi fortsätter här då, då. Här är vår punkt. Och sen fortsätter vi en gång till. Där är vår punkt. Det är 1 och 19. Där. Om vi bestämmer då att uh, x är 6 eller 7. 6 säger vi. x är lika med... Så min punkt här är 1 och 19. Det ligger där. 7 kanske till exempel. Så so, y är lika med negativ 3 Multiplicerar med 7 plus 22. Så so, y är lika med negativ 21 plus 22. Så här jag y är lika med som en punkt här är 7 och 1. Och det är bra om vi kollar om vi har gjort rätt också. I våra punkter här. 7 här. och 1 där. Den här punkten är 7 och 1. Som sagt, ni kan bestämma. Algebraisk eller grafisk. De har inte sagt någonting här, så det är därför jag gör det bägge två.